Helvetesbrännan är ett nästan 34 kvadratkilometer stort och väglöst naturreservat. Förmodligen så är det de stora vidderna och känslan av att vara långt från folk och bebyggelse som gör att av alla ställen jag bevandrat så trivs jag som bäst här. Det är sällan övernattande besökare här under lågsäsong. Och det kommer att visa sig att jag har hela reservatet för mig själv i helgen. Nog för att jag mest spenderar mina vandringar sovandes i tält, så är lyxen av att sova i en stuga ej att förringa. I Helvetesbrännan finns hela 5 stycken öppna övernattningsstugor att välja med. Alla är utrustade med en kamin. Höstmörkret kommer fort, men med en kanna kokkaffe, mackor och en bit rökt salami så går det ingen nöd på mig. Mysfaktorn är total. En ny dag bjuder på strålande sol, men höstvindarna är bitvis hårda. I Helvetesbrännan är kängor med höga skaft att föredra. Marken är bitvis stenblockig och allmänt svårgången.
Abborrtjärnarna är ett av de vatten som ligger högst beläget i reservatet. En väldigt vacker plats och med ett trevligt mindre vindskydd. I reservatet finns enorma stenar och stenformationer. Det här är endast en liten bumling på min vandring ner till Mejerkärnen. I den centrala delen rinner en vacker bäck som sedan inlandsisen drog sig tillbaka har skurit sig fram genom berg och sten. Lyxen att torka blöta och fuktiga kläder i dessa små stugor, det är ovärderligt.
På eftermiddagen lyxar jag till det med matsäckens sista riktiga måltid. Stekt kött med tillbehör och givetvis en kall öl. Det sätter pricken över iet. Det bästa med att vara på tur är att man går ner i varv och tempo. Inget larm som stör, utan det är de första solstrålarna som får kittla mig till liv. Då våra moderna skogar ej längre får brinna i samma utsträckning som förr, så sker en del bränningar under kontrollerade former. Detta för att gynna vissa arter av insekter och växter. Utan dessa så kallade naturvårdsbränningar så skulle fler arter få svårare att fortsätta existera. På en sten vid den vackra dammen slår kaffesuget till. Vid pålande friskt vatten med öring pilandes mellan stenarna och med bävergångar runt om i den höga vassen och en värmande sol så känns livet som bäst. Helvetesbrännan är väl värd att besökas året om. Det vilda landskapet bjuder på sällsynta växter och djurarter. De få lederna bjuder på en relativt lätt vandring mellan alla de öppna stugorna. För dig som vill söka sig fram i den fantastiska naturen utanför lederna, då rekommenderas karta och kompass. Och en stor bit vana att navigera i svårtillgänglig terräng.